Ja, kamrater, jag var uppe här och lagade hölken. Här tog jag en tur skiten. Det luktar ganska med görsmeta, så det var färsk. För om ugglar kommer i höst eller om så vår igen. Det kan de göra. Om hölken är fräsch. Det var så ungen kommer hit. Kanske i vinter. Hölkar. Här har vi rönnbär, Lars. Har du ätit rönnbär någon gång? Ja, det är gött. Här ligger det, skrället. Hölkskrället, det var fullt. Det är mycket med det elektriska nu. Fy fan, och lingorna är fina nu, vet du. Jag plockar dem redan. De är fina, just nu är de fina. Jag kunde inte, jag hade till att vänta för 2 månader sedan, 1 månad sedan. Men nu jävlar. För jag såg dem här borta. Det ligger lite så här pö om pö ligger det. Här säger man på ren svenska. Det ligger så där lite utspritt. Väl utsorterat. Och då. Här är det bakigt, Lars. Gör du det? Hej. Här bakigt där. Fy fan, så taket ser ut där borta. Jag ska ta hit, kratta och dra lite. Jag krattar lite. Men det blir bättre nu när det är så mycket trän. På det sättet. Ja, det bara inte igen. Det är björken där, Lars. Jaha, fan, det vart det fel. Jag vände. Här är hölken där uppe. Filma mig själv nu. Där är den här rengjord. Här kan man drulla omkvill. Här är det brant. Här är det brant. Det är riktigt brant här. Brant. Brant. Där. Svetten läcker. Men det ska jag göra. Nu tog produktionsfaktorn, produktion. Jag tror man har snöa joggers. Fan, jag ska visa Lars mina svarta blåbär här. Varje år. Mitt hemliga ställe. De är kolsorter. Titta här, det här är riktiga blåbär. Gammal sort. Ser du, Lars? Och de är god, de här. Det här är smak på. Mm. Jag smakade ingen palmolja. Här har vi lingon. Nu är de mogna. Titta här, Lars. Här. Större så här blir de inte år. Mm, de är goda. Så upp där så här goda. Ja, så det händer till... Det sprider till brallan. Ja. Nu ser de här svarta. Det är bara en liten plätt här, de är kvar här. De blåa tar över. Det är tragiskt, men jag ska försöka hålla dem i liv. Jag tror på det där, att man håller dem i liv. När jag var livat i hölken i lördags. Tjo, vad det var livat i hölken i fredags. Vi tar det lugnt nu. Det är ingen brådska. Jag måste ha att göra hela vinterhösten här. Måste ransonera på knaglet. Ransonera på knaglet, Lars. Jag smakar maten mycket bättre också. Jag kommer få underfund med det. Maten smakar mycket bättre. Man går och transpirerar lite. Det blir riktigt fint här nu. Jag har mycket att göra, för fasen, det tar inte slut det här länge. Om jag ska vara seriös. Det brukar man väl vara. Den här jävla busken här kan jag ta lite mer också sen. Jag får se vad jag gör. Det är en svängre som hänger på körsbären där också, gillar jag inte. Kopulation. Jo, det var livet. Hulken i fredags. Här ska vi vara rädda om. Så det inte växer in grejer. Förbannade. Takplåt.
Här växer in mina svårstängsel, Lars. Han ska bli fårodlare igen. Fårfarmare. Getfarmare, det är aldrig för sent. Farmare, getfarmare. Det är trävårdare på Lövåsvägen. Ja, Olle. Här som gömsis nu kommer upp hit. Här finns det grejer, Lars. Man vet aldrig man behöver lite krokar. Man vet aldrig, Lars. Det kan hända när som helst. Man behöver en krok. Jag tappar hammaren också. Vad så här han har ute. Och så att se. Den här reken här ska vi ta bort kanske också. Vi får fundera lite. Det här, Lars. Då slipper jag så massa problem här. Det växer fort när det växer. Det drar iväg. Ta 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 la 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 la. Alla kycklingar i redet. Stefan han är bakis idag, vet du. Han rumlar runt på kryssning, vet du. Stefan på starten. Oj, jag är på väg hem nu. Det är tufft att vara i topp, Stefan. Det känner vi till. Fan, farmarskorp, vet du. Det är tufft att vara i topp. Toppform. Det kan man inte vara alltid toppform. Det är bara ibland man är toppform. Har vi den där lövkrattan. Alla kycklingar är redo. Jag ska inte filma för länge förresten. Då blir det bara gnäll. Mina fans, de gillar inte mina långa filmer nämligen. Fansen. Har några fans? Fanklubb, har jag någon? Han ska starta fanklubb. Här tittar vilka smultron det hänger och dinglar. Titta här, Lars. Oj, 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 oj. Titta, Lars. Nami, nami, nami. Förstår man har varit någonstans i den sydligare trakter. Jag hinner inte få här. Nu vita här. Man, de hinner inte bli färdig, Lars. Det här är det fina grejer, vet du. Jag ska jag hitta den där krattjäveln. Här finns det humle också. På tork. Humle och dumle. Ja, i vårt skafferi. Ja, nu lägger vi ner. Hej då.